bebismässa. Du kan få kladda om du vill. Bara du inte slicka på mig sen. Va? Jag kommer inte slicka på dig. Okej, tjena allihopa. Nu sitter jag i bilen här. Klockan är 2:30. Jag är pissed. Hur är det? Mamma är inne och köper, gissa, glass igen. Jag har ingen aning. Jag kommer hem från USA och hon vill bara proppa i mig ännu mer socker. Sen ska vi åka till Stockholm och träffa mina syskon och skit. Och Danny! Jag har inte träffat honom på 5 månader. Och sen ska vi äta middag. På middagen ska jag överraska min kompis. För att hon ska tydligen äta på samma restaurang. Så jag måste överraska henne. Så det kommer jag också filma. Ja! Och sen imorgon så vill Nathalie hänga med mig. Och sen ska jag hänga med en kompis som jag aldrig har träffat. Och sen är typ en av mina bästa kompisar men jag aldrig träffat honom. Och sen så åker vi hem på söndag. Och ja! Det är planerna. Så ja, nu sitter jag här i Heby. Väntar på mamsen. Gud, alltså mitt ansikte, jag ska sminka mig senare också. Ha det bra hörni, hejdå. Bye for now. Peace out. Åh, vänta. Tjena middagen. Tjena. Är du bra? Ja, kul att se dig. Kul att se dig. Länge sedan nu. Ja. Hej Nattis. Hej middagen. Är du bra? Ja, det är skitbra. Är du själv? Det är bra. Nattis. Bror! Jo. Tjena du! Här stod vi och sa hejdå. Ja, åh nej, precis här. Vad sjukt! Danny här! Tjena! Nej, men jag vet inte om jag kommer in på restaurangen och kopplar liksom. Det är kort. Gör jag inte ens måste jag byta. Va? Nelly, kan du sminka mig? Ja! Och här klipper vi in reaktionen. Visst var det lika? Det var precis det jag sa att jag skulle säga. Jag är så bra. Men hur vet de att inte du spelar in det här i efterhand? Vad glad jag är. Det är helt sjukt. Jag har inte träffat dig på ett år. Så, längst in. Och vloggen är med som vanligt. Nej, jag vill komma in på det där. Hon står där och trycker in och sånt. Tomat! Tomat! Skål! Eller du missar något? Några pinnar, 1-10 får vinnen. 8,3. Och den där wannabe-fisken då? Nej, det är bra för mig. 7. Ah, tack för din, hejdå. Hur, får jag fråga, hur är det här en carbonara? Vad var det? Ursäkta. Den här killen som sitter här, han fyller år idag. Så ska ni kunna fixa något efterrätt eller någonting. Vi brukar köra hot shot. Det blir perfekt.
Ja. Titta. Vi gratulerar, vi gratulerar våra barn idag med blommor och med blad. Vi firar denna dag. Hurra, hurra för våran Daniel idag. Hurra, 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 hurra. Grattis Daniel. Min Instagram här. Nej, det är så litet. Kan jag få välja? Ja. Vänta. Här. Där. Min här. Där. Så liten. Din där, Petta. Vad ska din Instagram vara? Vad är din Instagram? Ett, två, tre. Andra sidan! Är ni klara? Jag är Petta, första svara! Säg till kameran nu, jag ville det. Bara så att vi är på det överköket så bara. Jag har gruppdryck. Nej, nej, nej. Säg nu. Bara så vi få med det på film. Säg jag ville dricka själv. Jag ville dricka den där shoten. Bra, så. Så att det inte ser så dumt ut liksom. Att vi, nej, jag vill bara rädda oss. Vårt namn liksom. Vad ska du nu då, Alicia? Inte på krogen. Nej! Hej! Hej! Jag står på listan. Ja. Namn. Alicia, vad är det? Ja. Välkommen! Titta vad lätt det var! Titta! Alicia, precis! Hej då! Vänta, okej, vi saknar Jens. Alla är med här, men Jens saknas. Jens måste hämtas. Jag fixar det. Tjo! Hittade Jens. Vi måste med fart. Hittade Jens. Fan, ta det lugnt, Nelly! Hej! Videos! Video! Men det är nice. Hey, droppa! Oj, oj, oj! Hey! Sjukaste! Hey! Challenge. Kan vi åka tre stycken på en boj? Här, okej. Okay. Jag tror inte det. Jag tror det här kommer gå åt helvete, men okej. Okay. Tre på en boj! Gasa då! Det är full gas. Jag kickar också. Det funkar inte. Han tror inte. Fuck you fuckers. Är det från bojen? Ja, det är från bojen. Men man gör allting för kameran. Ja, det var för kameran. Content, kameran. Ja. Jalla, bye. Han är sjuk i huvudet. Han är sjuk. Han är en kraschat. Han kör så här. No respect.
I got no respect for the boy. I got no respect for the boy. For nothing, for nothing, for nothing. Okej, okay, fan, den här kameran alltså, what the fuck. Vänta, fuck. Nu är det instabilt. Där! Nu har vi dem. Fuck, nu ringer telefonen också. What? Det är ett ben! Wow, my god, what the heck? Okej, okay, alltså, nu är det så här att min mobil är fortfarande amerikansk. Jag åkte nyss den där taxin. Och Nathalie och Mattias skulle in på en krog. Och jag kunde inte följa med, eller jag följde inte med. Och jag råkade ta Nathalies kort, betalkort. Så, och jag har ju amerikansk telefon så jag kunde inte ringa dem. Så jag fick låna taxichaufförens mobil för att fråga, eller för att fråga Nathalie om koden. Och sen så fick jag krångla. Och nu är jag här i lägenheten igen. Och jag tänker avsluta den här vloggen här. Det är... Nej. Åh! Jag har gått in fel infart. Det har varit en väldigt hetsig dag idag. Väldigt kul. Jag avslutar vloggen här som sagt. Så får ni höra bra. Så ses vi imorgon igen. Eller ja, vi ses om några dagar. Men jag... Hallå? Vänta, vad hände? Ja? Hallå mamma, jag visste inte om man kunde göra så här. Jag är så utanför dörren, jag kom inte in. Ja, men du har ju fått... Nej, men jag kom... Ja, bra, tack. Okej, det blev en liten extra sak här. För att jag kunde inte ringa på min telefon. Och den här micken funkar inte. Jag kunde inte koden. Och allt var bara piss. Så jag ringde mamma på själva portkodsgrejen. Så skrev jag in hennes nummer. Så ringde jag hennes telefon och hon öppnade. Va? Aldrig hört talas om det. Det sista jag sa till Nathalie. Jag har nyckeln, men det funkar inte. Hon gav mig fel någonting. Hon gav sig till sitt... Ja, och kolla. Hon gav mig sitt kort också. Hon är dum i huvudet. Allt var fel. Måste filmas jämt. Ja. Du hörde jag så där. Titta. Kan du inte filma? Jag har tagit ingen bak och fram och ut.